have this very specific idea. Han har jobbat där. På varvet. Alltså, ja. Han vi träffade han just nu, ja. Sist. Han var en grovsnickare. Sen fick han, när han drog ner, fick han gå. Det är han som har gården här, det är han som äger den. Ja. Han har mark som är den här. Hallå. Det känns som en jävla bilkyl här. Vad sa du? Det kör som en bilkyl. Ja, jag åker 15. Ja. Jag är inte van. Okej. Okay. Det går så jävla fort här. Jag tittar på min, jag har en sån här dashcam. Ja. Inte den här. Och den sparade under 50 minuter. Så jag satt och tittade på det igår när jag kom på den här vägen. Och det var mörkt och då får jag också GPS-koordinator och hastighet och allt möjligt i den där. Då som bevismaterial. Och då tyckte jag gick så jävla fort. Det var sällan jag var uppe i 20, så när man tittar på det så ser det fortare ut än vad det är. Va? Det var sällan jag var uppe i 20. Då. Han var just det i den här bilen. Det är så. Någonting kan jag revidera den. Va? Jag hon jag reviderar på min kassör. Jaha. Det är läckare. Vi stod och pratade med den här för detta på en vecka. Hör du det där? Det står emot gräset där. Det är lite högt. Vad var det? Det står emot gräset där. Hon är ju lite på in i skötseln här. Att klippa. Jaha, vad konstigt det här. Det lät som liksom att man hade antenn på bilen. De gick i. Så det låter. Har du antenn under bilen? Du klarar ju sådana vanliga fartklock då? Ja, det är inga problem alls där. Mats han har ju en slå i gården där och han har en hand. Nej, jävligt bra. Han har traktor. Och en Cadillac. Oj. Jag har inte klokat med honom. Han har en gammal Cadillac. Ja, en sån där. 50-tal. Nej, 60. Ja, det är stor. Ja. Jag var inte ser om det så klokstura med att skocka mig. Jo, han ska av. Jag hoppar. Ja, så är det roligt. Det är jättelöst med roligt. Ja. På taket också. Ja, det var något. Jo, jo. Hon var ju tydligen, för han var på GP länge. Han sa att hon har en stor artikel om henne i GP förra helgen. För handling av check. Invasionen i Tjeckien för 50 år sedan. Hon var ju attaché i Tjeckien. Hon bodde i Tjeckien. Ja. Kulturrapporter, alltså det kan säga. Och så till han intervjuat en stor artikel som jag har inte läst. Så.
har jag pratat med Peter, Simma Tomas också, han har varit ute på Bergsjön. Ja, du vet någonting. Ja. Ja, och Peter jag kommer där ute på Bergsjön. Simma Tomas är på Bergsjön. Kommer upp kort här så ser man alla där ute. Men där är väl inte gratis, men där är det gott. Ja, riktigt, det är ett jättebord där bakom, men det kommer ju med att explodera. Det är jättemassa villor. Jag undrar, jag kan komma upp dit, men om vi tänker höger i korsningen så höger igen. Det är jävligt knepigt att jag får sköta handbromsen. Ja. Va? Det känns väldigt knepigt att jag får sköta handbromsen. Ja. Men lägg den upp på min sida. Det är faktiskt inte sköta. Det skulle jag göra. Det är väldigt länge här. Det här kommer ju vara öppet nu, va? Ja, jag känner det. Det är väldigt olika lägen när man hoppar och lekar. Det funkar jättebra. Det här är ju inte vana den här gruppen. Det verkar som att det skulle stå varningsskylt. Ja, det vet jag. Ja, men det är ju... Ja, ja. Men jag fick ju när jag kom från det här hållet, jag fick ju liksom då... Färdbiten. Bromsa väldigt bra, ja, det är korrekt. Ja, men jag tror inte du ska stå närmare. Det är ju 30 här, va? Är det? Vink, jag tar med det. Jo, där är 30 och lite mer. 30, så. Ja, det är inte 50 på. Jag tog 30 på oss. Ja, det kan man inte. Jag stod 50. Ja, här ja, men det är bara för att det har varit. Om du tittar på baksidan ja, på den där så... Det här är inte rätt att stå till 50. Jo, men den här uppdaterar. Ja, det är det. Det är 30 som är. Ja, det är om det är 30 som är. Ja, men inte den där, så det är helt säkert. Har du tagit en parkering? Det är bara vad glad att man kommer. Jag tror jag kabbar upp i fall, kommer det. Fall det kommer regn. Det kommer att skruvas. När parkeras. Ja, men gör det då. Vad säger du? Vad knappen? Ja, det här. Men det här är inte riktigt där. Vad ska man? Vi lör det idag så det kommer att gräna oss någonstans. Men de släppte ju ner oss här. Då innebär det att det måste bli något plats. Fick jag mig med telefonen? Du stänger av det här.